Tjena tjena, Joel här igen på Reference Audio. Tänkte bara snabbt introducera två nya strömprodukter. Det är Cords nya strömprodukter Powerhouse S6 och M6. Det är två stycken helt filterfria strömdoser som passar bra till många olika saker. Många talar att Names produkter jobbar bäst utan filter. Och det de vill göra med de här produkterna också är att minimera impedansen mot elnätet. De har också, som vi har sett och pratat om i en tidigare video, de har släppt produkter som ska hjälpa din elektronik med att omvandla störningar till värme. Det var Ground Array som Axel pratade om. Och det de har implementerat i de här är en liknande teknik som ska på ett väldigt bra sätt ta till sig störningarna och dra över dem och göra dem till värme istället för att leda ut dem på annat håll. Vi har ju lyssnat på dem, vi tycker att de låter väldigt bra. Den här sitter tillsammans med våran Streamer NDX2 med tillhörande nät till XPS. För att slutsteg från Name, där det är mycket saker som går in och ut, så har den Power Array, tror jag kanske kommer kallas för, gjort ett väldigt bra jobb. Och till våran lite mer analoga del där vi har Name Solstice och deras nätdel och RIA-steg har vi den mindre S6:an kopplad. Och de jobbar jättebra tillsammans, men självklart kan de användas långt utanför Names märkesgränser. Deras ambition är alltså rätt ström i rätt tid. Timingen, dynamiken, öppenheten ska finnas där i vilken anläggning eller konstellation du än kopplar ihop dem här i. Och jag tycker att det är en ganska rolig liknelse som generalagenten använder sig av och säger att att använda Powerhouse-produkterna, då blir det som att andas utan en gasmask. Det de säger då kanske är att filter och andra strömrenare skulle vara någonting som dämpar och hämmar, och det är väl en fråga om smak och tycke. Vissa gillar filtrerat, vissa gillar ofiltrerat, och det är därför vi har massa olika produkter. Men det är väldigt kul att ha fått in så pass seriösa, välbyggda, ofiltrerade grendoser och strömprodukter från ett märke vi tycker väldigt mycket om, The Cord Company. Finns för demo i butiken, går självklart att låna hem. Nu i början så är det lite hård åtgång på dem, gissar jag på. Så att vill man göra ett hemlån så krävs det lite planering och kontakt med oss innan. Och inte riktigt bara att droppa in, utan ring eller skicka ett mejl så kikar vi om det finns en sån möjlighet inom kort. Tack så mycket. Välkommen in. Hej.